Dagens gåta var en tiger. En stor, randig tiger. Coola djur där. Ja, de är ju som katter. Fast väldigt mycket större. Och starkare. Och randiga. Och så smyger de. Ja, de är väldigt bra på att smyga. Omkring i djungeln. Så ingen hör att de är i närheten. Och så springer de jättesnabbt. Och så smyger de igen. Och så kanske de lägger sig och sover. För de är väldigt trötta. Och de också. Men de är... sover alltid med ett öga öppet, tror jag i alla fall. För att liksom ha koll på vad som händer runt om. Undrar vad jag skulle göra om jag var en tiger. Jag har tänkt att jag skulle vara en tiger. Skulle jag också då gilla att smyga omkring? Med ett öga öppet kanske. Oh, men vad skulle jag mer göra för någonting då? Vad skulle jag gilla att göra som tiger egentligen? Jag är en tiger som gillar att trumma. Trumma, trumma, trum, trumma. Trumma, trumma, trum, trumma. En tiger som gillar att trumma. Uff, jaha. Jag trummar på mig, jag trummar på dig. Jag trummar på allt jag ser. Jag trummar på mig, jag trummar på dig. Jag trummar på allt jag ser. Kom leta med mig, hitta någon grej. Någonting att trumma på. Kom leta med mig, hitta någon grej. Någonting att trumma på. Kan jag på den, kan jag på den. Kan jag trumma på den. Kan jag på den, kan jag på den. Kan jag trumma på den. Vi testar. Det funkar. Det funkar att trumma på den. Men kan jag på den, kan jag på den. Kan jag trumma på den. Kan jag på den, kan jag på den. Kan jag trumma på den. Vi testar. Det funkar att trumma på den. Oh, jag trummar på mig, jag trummar på dig. Jag trummar på allt jag ser. Jag trummar på mig, jag trummar på dig. Jag trummar på allt jag ser. Men kan jag på den, kan jag på den. Kan jag trumma på den. Kan jag på den, kan jag på den. Kan jag trumma på den. Vi testar. Det funkar. Det funkar att trumma på den. Det funkar att trumma på allt jag ser. Det funkar att trumma på... Yay! Vad som helst skulle trumma på liksom. Vilken tiger jag skulle vara.